Frukost! Ja! Jag har lite termos i den här! Han är lugn! Klockan! Det här är tunga grejer! Det här löser sig! Det här blir... Åh, vad fint det var uppe! Ja. Johan, upp nu! Hej, Rickard! Dagen är här! Så där. Min sovsäck på det. Ja, kan jag klättra ner och hämta? Just det, tältet. Vad pissar. Jag tror det. Nej, sluta. Jag tappar lite. Jag får det. Lugn och fin nu. Släng ner lite skit då. Fånga! Ta emot! Jag vill inte kasta mig. Det är fint här! Ja, lite, ja, där var det. Vad ska jag göra? Jag kan liksom bara lägga där. Kan jag sova? Ja, om du vill. Nära till skolan. Vi får se. Fan, det här blir skitbra. Åh, fint då. Ska vi? Jävla. Det var ju trycka i ena änden här då. Jajamän. Men han sa bara på utsidan. Ja just det, det blir bara två. Ja. Hur många var det? 26. Då behöver vi gå igenom det ifrån då. 26, det här på två, vad är det? Sätta sådana där. Ja, det blir bra. Så vi kör kallt och krypa in och grejer i den. Är det dipperna som har kräver? Är det den första? Putta ner. Ah! Lite till. Hon behöver hjälp upp, tror jag. Har du någon plats här? Men... Nej, det går inte ut. Kom igen nu då. In bara. Det är mycket plats inne. Det går inte. Kom in nu! Kom in nu! Jag funkar inte så. Åh, här skulle jag sova. Va? Här är det skönt, ja. Och så en massa grejer i fickorna. Ligger du där och runkar, Johan? Det är fan. Jag lys lite där då. Ja, det blir en jävla plats för det här. För det? Här kan vi ligga och resa. Gör det. Godnatt på er, grabbar. Godnatt! Ja, godnatt. Godnatt! Christian! God morgon! God morgon! Rätt jävla kallt. Nu är det kaffe!
Back believers, just